De kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. Tottenham har gått i lopp nummer 3. Tack Britt Palemas. Ett storlopp mitt i banan. Så öppnar nummer 3 Moons Ballerina utifrån nummer 4 Rosa Parks. Bra. 4 Rosa Parks uppvaktar 3 Moons Ballerina här genom den första svängen. Sedan följer ut i spåren 6 Ibiza Nalan. Samtidigt som 4 Rosa Parks är på väg att överta ledningen ifrån 3 Moons Ballerina. Fram i andra spår med 10 Viz del Olmo. Som kommer upp utvändigt 4 Rosa Parks och trycker till här i andra spår när vi når 500 meter utav loppet, halvvägspassering på 1.11. Då är det Viz del Olmo som har tagit över. Ny ledare, Willem Pal och 10 Viz del Olmo. Lämnar 6 Ibiza Nalan först i andra spår, andra utvändigt till 5 Cannon Box. Som då börjar röra på sig här i tredje spår, tar sig framåt. I spåren hänger nummer 8 J.A. Conny Bell som tvåa i tredje. Tas upp igen och backas ner allra sist ner i kön gör nummer 8 J.A. Conny Bell. När 5 Cannon Box har landat utvändigt ledande 10 Viz del Olmo. Som är på väg upp till varvet här för Willem Pal i V4:ans tredje avdelning. Britt Palema storlopp. Vi kommer till varvspassering på 14,5. I rygg på ledaren 4 Rosa Parks följd av 3 Moons Ballerina. Fjärde inne till nummer 1 Sparkling Classic. I par med utvändiga nummer 7 Pans Double Trouble. Sedan har vi där näst sist invändigt 9 Monas Sister avslutad. Gör 2 Amanda Mafiosa. Har snett på sin utsida nummer 8 J.A. Conny Bell. Viz del Olmo är på väg ut på den sista bortre långsidan i par med utvändiga 5 Cannon Box. Dio Viz del Olmo. Cannon Box på utsidan, fast i rygg på ledaren 4 Rosa Parks följd av nummer 3 Moons Ballerina. Nu attackerar nummer 8 J.A. Conny Bell från sista position, tvåa i tredje spår. 9 Mona sisten är vid halvvarvet kvar till mål. Så är det 10 Viz del Olmo som leder, provar att gå i närkamp på utsidan, gör 5 Cannon Box, jobbar vidare i spåren nummer 8 J.A. Conny Bell med nummer 10 Viz del Olmo som leder. Utan lucka där bakom också i ryggen finns 4 Rosa Parks. När det är upploppsdags så kommer de på bred front här i alla spår. Men först in på upploppet där har vi Viz del Olmo. J.A. Conny Bell är på gång ute i tredje spår. Men det är Viz del Olmo före nummer 8 J.A. Conny Bell som kommer lite närmare. Han har 100 meter kvar. Den sista biten in mot mål. Så är det dock grepp invändigt för Willem Pal. 10 Viz del Olmo. Resultat, loppet V4:ans tredje avdelning. Första avdelning här segrar program nummer 10, Viz del Olmo och Willem Pal på segertiden 15,3. På andra plats nummer 8, J.A. Conny Bell, Kim Eriksson och 3, nummer 4, Rosa Parks. Johan Untersteiner, ordningsföljd mål och 10, 8, 4. V4
Wisterolmo är uppfödd av Nova Valsassina i Italien. Det är Bernardo Nogara och Novo Alto som äger, tränar och kör av Wilhelm Pahl. Och då hälsar vi Wilhelm Pahl välkommen till ner till vinnarcirkeln tillsammans med nummer 10, Wisterolmo. Congratulations. Thank you. What do you say about the start? Ah, the perfect start. I was right away. I was to the top horses, and I knew that Johan had not so strong horse, so it was to let me go. And later, what do you think? Please. What do you think later in the race? She was always easy, so she did an easy win. What do you think in the next race? I hope I'm gonna be close there too. It all depends how good he starts. If he starts like last time, he took the lead over at Mantorp. I think in the lead he has the first chance. Congratulations. Thank you. Och då kommer segerdefileringen i lopp 3. Wilhelm Pahl bakom 10. Wisterolmo. Resultat lopp 3 här segrar då nummer 10 Wisterolmo på segertiden 1:15,3. På andra plats nummer 8 J.A. Connibel och 3 nummer 4 Rosa Parks. Vinnodds på Wisterolmo 2,49, platserna 1,21, 1,26 och 1,50.